Det börjar ofta med att man ramlar ner i kaninhålet i Ali Smiths romaner. De första kapitlen virvlar av intryck och infall. Som om hon vill säga oss att nu är vi underlandet. Spelet kan börja. Vinter. Översättning Amanda Svensson. Inleds med tirad om döden. För allt är dött. Kärleken är död. Kulturen är död. Anständigheten, historien och politiken, jazzen och batterierna är döda. Det är underbart utfall som sinom tid kommer få en helt rimlig förklaring. Men innan dess bekantar vi oss också med svävande huvud som börjar förfölja Sofia och Leves vad honom än går dagarna kring jul. Fast sedan så lugnar ner sig och om den första boken i årstidsseriens prackade alla höstlövens färger så är vinter mer dystert blekblå, framtiden är inställd och det förflutna är mest till besvär. Spelplatsen är ett stort hus i Cornwall där en ung man, hans mamma och hennes syster inte kommer överens om något, men där den unga flickan Lux är en joker i leken. För det må vara som mörkast vid midvinter men man mot ljusare tider. I den här andra boken blev det tydligt vilka spår som Ali Smiths årstidsserie följer. Det är återigen Dickens och Shakespeare som samtalspartners. Det är Brexit eller Emma in och frågan om gör de val vi gör och resan dit. Inte som att det ena nödvändigtvis leder till andra, utan att vi blir de vi blir hela tiden. Att det förflutna för att tala med William Faulkner inte är försvunnet, det är inte ens förflutet. Men att det ändå går att göra skillnad. Och så skriver Ali Smith i bok efter bok bättre om konst än nästan någon annan samtida författare. Vinter är inte lika uppenbart charmerande som höst, men den vecklar ut sig, verkar i längden och dröjer sig kvar.